Hallå, välkommen till V-Parts Garage. Har du också problem med skallrande högtalare i din Volvo från 2016? Det har vi och idag tänkte jag visa hur vi byter ut alla högtalarna i framdörrarna på vår V90. Och för att komma åt högtalarna som sitter bakom gallret här så måste vi börja med att ta bort dekorlisten här som sitter och täcker och skruvarna som sitter bakom. Så då börjar man med att trycka in det här demonteringskittet försiktigt och så bryter man ut listen försiktigt och börjar härifrån högtalaren. Och här bakom sitter det då ett kontaktstycke för belysningen som du försiktigt drar ut då. Så här då kommer vi åt de här två 7 mm bultarna som håller ovansidan av dörrpanelen fast då. Sen kommer vi försiktigt behöva att ta demonteringskittet och bända upp enheten då för fönsterhissarna. Så. Och drar ur kontakten. Och då blottar vi då torkskruven som sitter där. Och så sitter även en torkskruv här under. Och det är 25-mans tork som man använder då för att få ut de här. Och då tar vi då en 7 mm hylsa och så skruvar vi ur de här skruvarna då, som håller ovansidan av dörrpanelen. Ofta kan man höra när en högtalare är på väg eller har gått sönder på de här modellerna. Och det brukar man höra vid ganska låga volymer och då högtalaren brukar skramla. Det upplevs som ett skramlande ljud. Även vid högre volymer så skramlar det ordentligt och då är högtalaren helt slut då. Så idag ska vi byta högtalarna i våran V90 som har just det problemet. Så nästa steg när du har lossat de 4 bultarna, det är att då försiktigt ta tag i undersidan av dörrpanelen och så trycker du uppåt. Och när du känner att den har tryckts upp så drar du försiktigt ut den. Och nu är det då dags att koppla bort då alla kontakter och vajern då för själva öppnaren. Så på de här nya bilarna så är det rätt enkelt för då sitter alla kontakter ihop i en stor huvudkontakt här. Så då lossar du, trycker in sprinten och vigglar försiktigt ut kontakten då. Så. Och sen har du själva vajern för öppnaren här då, för dörrhandtaget. Och då har du 2 sprintar här på vardera sida, över och nederkant. Så trycker du dem åt sidan och sen kommer dörrsidan ut. Och när vajern då är borta från insidans öppnare så tar du försiktigt ut. Och då har vi original 6,5 tums element här då. Och sen sitter ju mellanregistret och diskanten fast i själva dörrsidan. Men de tar vi och byter lite senare. Nu börjar vi med 6,5. Då börjar vi med att ta bort kontakten, trycker in sprinten och vigglar försiktigt ut kontaktstycket. Sen sitter det ju då 4 stycken torkskruvar. De ska vi då återanvända för att montera den nya högtalaren i dörren då. Sen det här kittet finns i 2 olika versioner. Det ena kittet är 4 ohms högtalare och det andra kittet är 8 ohms högtalare. De flesta modellerna med high performance ljud har 8 ohms högtalare. Och ganska enkelt sätt att veta vilken typ av högtalare du har på din bil så har Volvo gjort det så smart att det står faktiskt här på högtalaren. 8 ohms högtalare sitter monterad i alla modeller som har high performance ljud. 4 ohms högtalare sitter på de modeller som har Bower & Wilkins och Harman Kardon system. Och det bästa sättet att veta vilken impedans dina högtalare har är att faktiskt ta bort dörrsidan och så står det ju faktiskt tryckt på etiketten här vilken impedans dina högtalare har. Och den här nya 6,5 tums högtalaren från DLS kommer ju med modellanpassat fäste. Så den passar ju rakt i hålet och i bulthålen och du använder ju då de gamla skruvarna när du skruvar tillbaka den här. Och då sätter vi då den här ljudisolerande skumgummiringen som medföljer i kittet runt högtalaren på ytterkanten då. Och det är ju för att få ljudet att åka in i bilen istället för att ut i dörrsidan. Sådär. Och sen är det bara att stoppa i kontakten. Då var det dags för högtalarna i dörrsidan. Och då har vi då diskanten som sitter här uppe. Och så är det den 4-tums mellanregistret som sitter här. Så vi börjar med mellanregistret. Och då är det ju samma Torx 25 som sitter som på alla andra ställen på Volvos modeller.
Och de här skruvarna kommer vi då återanvända då för att montera de nya högtalarna. För mellanregistret, den här 4-tums högtalaren, så medföljer i kittet olika adapterkablar. Beroende på vilket system du har i bilen så är också den eller är den inte fasvänd, den här högtalaren. Men som sagt, rätt kablage medföljer i kittet då för att du ska kunna fasvända eller inte då, beroende på vilket system du har i din bil. Bort med kontakten. Och då har vi det nya mellanregistret här, 4-tummaren från DLS. Och då tillkommer det då 3 stycken adapterkablar, A, B och C. C ska man bara använda ifall kabeln på originalhögtalaren är klippt. Så den kommer vi inte använda i det här fallet. Och sen har du då kabel A för alla högtalarsystem som är high performance ljud. Kabel B är till för högtalarpaket som har Bauer Wilkins eller Harman Kardon system då. Och det beror på att vissa av de här systemen har fasvända mellanregister, 4-tummare. Men våran är en premium sound, så vi har kabel A. Och den kan man då ganska enkelt koppla in här då på baksidan utav den här. Då har du 2 stycken portar här och det spelar ingen roll i vilken port du sätter den i. Och då medföljer då dämpmattor, alltså ljudisoleringsmattor, för att kunna isolera ljudet korrekt i dörrsidan. Så den här smala tunna ringen, den sätts på högtalarens insida, alltså den sidan som sitter mot dörrpanelen. Och den här högtalaren går ju bara att sätta åt ett håll. Och då pekar ju den neråt då. Och de tajtare hålen sitter då uppåt så. Och återanvänder samma skruvar som originalhögtalaren satt i. Så, och då stoppar vi in den kontakten och då gör det en högtalare i taget bara för att inte blanda ihop dem då. Så då hoppar vi på diskanten. Kan vi peta in den kabeln där så länge. Och så skruvar du bort de här torkskruvarna. Så på originaldiskanten då så sitter det inbyggda kondensatorer för att filtrera korrekt ljudnivå till diskanten. Och den här nya diskanten då från DLS har ju en inbyggd Mundorf-kondensator av väldigt hög kvalitet. På kabelstycket sitter det 2 stycken gula kablar. Dessa är till för att förstärka signalen till diskanten. Med dessa 2 kablar inkopplade dämpas ljudet cirka 4 decibel. Och med kablarna isär så ökar diskanten. Gillar du det extra klara ljudet kan du lämna dessa kablar hängande. Och då monterar vi tillbaka, eller rättare sagt montera den nya diskanten på samma plats där den gamla satt och med samma skruvar. Och så i med kontakten. Sådär, och när allting är på plats då ska vi se till att isolera de här kontaktstyckena så att vi undviker att någonting ligger och skaver och skapar oljud innanför dörrsidan. Så då tar vi bara de här skumgummipadsen och kapslar in kontaktstycket och Mundorf-kondensatorn. Sådär. Och då försöker vi pilla in det här då så bra det bara går så att det inte ligger och vibrerar. Så då försöker vi bunta ihop de här så att de ligger still då, så att de inte ligger och skapar oljud innanför dörrsidan då. Sådär, då hänger vi tillbaks dörrpanelen och då börjar vi med att stoppa i alla kontakter igen, eller alla, det var en kontakt, och sen sätter i fästet för vajern då för öppnaren från insidan. Då brukar jag börja med vajern för öppnaren. Då den är lite svår och mäcklig att hålla på med, då den är lite hårdare än kontakten. Så. Och så kontaktstycket. Och då precis på samma sätt som du gjorde när du tog av den, så lite ovanför. Se till att den går in ordentligt mot dörrsidan. Och så skjuter ner den bara. Se till att den sitter jämnt längs med hela dörrsidan då. Och sen är det bara att skruva tillbaks skruvarna. Och då kan vi börja med de 7 mm bultarna som sitter i ovankant då. Och så de 2 Torx 25 då. Den ena satt ju här under baksidan av handtaget. Och den andra sitter snett där panelen då för fönsterhissarna sitter. Och nästa steg då är att koppla in enheten för fönsterhissarna
I med den blå kontakten tills du är ett klick. Och så försiktigt trycka ner den i hålet igen. Då börjar du med att sätta i kontakten för dekorpanelen. Och det är då till belysningen för dörren. Och sen har du en höllning där och då börjar du den änden. Och sen är det försiktigt trycka in den tills du har ett klick. Högtalarna på förarsidan fram då på våran V90. Du gör precis på samma sätt på passagerarsidan. Tyvärr finns det inga färdiga kit för att byta ut alla högtalarna i bakdörrarna. Men på våran V90 som har premium sound så sitter det bara en högtalare och det är samma högtalare som vi har monterat fram. De lösa 6,5 tums högtalarna för fram- och bakdörrarna finns att köpa på vports.se. Och där hittar du även kittet då för att byta ut samtliga högtalarna i framdörrarna. Gillar du den här videon och tycker vi ska göra fler videor om billjud till Volvo så skriv det i kommentarerna nedanför. Så ses vi nästa gång.